Jo, nej, dubbelsnurr vart den här veckan, för nu finns det att fira. Det kommer jag lite till lite senare nyhetsklippet. Jackpot vart det. Ja, vi kan börja med veckan som har varit. Cosmolite, riktigt fin fyr. Eller fin, han hängde på ett bra vis i V75 och visar att han kommer kunna vara med där lite flera. Cosmo 4 på V75. Sen hedersmärsan Alovera spurtar ju och krigar sig till dagens dubbelseger i måndags på Örebro. Bra gjort av henne och ägarna, jublande glada. Nu vill jag trycka bort här. Det är Lasse som är delägare i Aron Bops. Där ser han på nyhetsklippet att han varit borttryckt. Ja, och sen gjorde Meslon en riktigt fin årsdebut tyckte jag. Som på 14,5, 2,6 i onsdags på Valla. Vi har inte startat så mycket den här veckan. Det blir desto värre den här veckan framför oss. Kväll har vi 7 stycken med oss upp till Rom. Det är Sala-Heby-dagen där och 2 kvalhästar och 5 starter. Riktigt tråkiga utgångslägen för att sticka ut hakan att vi ska vara med och hugga om någon seger. Så vi får se lite. Sen söndag, riktigt häftig start. Aron Boka åkte ner till Frankrike den här veckan och testas första gången i Roen Mokensy. Och vi fick tag på Frank Nivard som kommer hoppa upp på ryggen på honom i Monté alltså. Kommer mer info på hemsidan vilken tid loppet kommer. Men spännande start på honom med häftig jockey. Måndag är Färjestad, 2 stycken. Magnesia gör sin tävlingsdebut. Ska bli spännande att se vad hon står till. På tisdag är Dream Trotter, Eskilstuna. Sen är det årspremiär på Rättvik på onsdag. Det ser rätt laddat ut där. Vi har 6 hästar med oss och några med riktigt intressanta utgångslägen. Så det är nog inte omöjligt att vi åker med någon seger därifrån. Sen på kvällen har vi en kval och en start på Valla. Så riktigt, riktigt laddat där inför för veckan som ska komma. Vi ligger på en segerprocent på 16 just nu. Vi hoppas verkligen vi kan ligga kvar på det och sen ska vi höja lite inkört på pengarna. Sen nästa lördag är Rocky vinner ute i guldfinalen. Det ska bli spännande. Den börjar närma sig formen. Ja, vad ska man säga? Jackpot. Ja, prata om mig själv lite. Jag ska fira med lite vatten här, för det är att fira. Jag kände mig lite halvkrasslig under hösten här och så besökte jag en läkare i december månad, Jan Magnusson i Askersund. Fick ett otroligt bra bemötande där. Han kollade upp hela min kropp med blodprov och allt möjligt och gick igenom och hittade att jag hade lite problem med hjärtat faktiskt. Så att jag hade förmaksflimmer, oregelbunden hjärtrytm och alldeles för hög vilopuls. Han sa, det här kan du inte jobba med grabben, det här måste vi fixa till. Så han remitterade mig till Arytmicenter på Södersjukhuset, en ytterst professionell klinik där jag hade en egen privatförsäkring som gjorde att jag fick möjligheten att komma dit. Så från början på januari till nu har jag väl vetat om att jag skulle in den 10 mars för det ingreppet och ställt in lite mediciner under januari och februari och så här. Och ja, de gjorde ett helt fantastiskt ingrepp. De gick in i ljumsken på mig, åkte upp och fixade till hjärta i 4 timmar, åkte de runt med en robot och brände på lite olika ställen så där förmaksflimmer det skulle ge med sig. Vilket gjorde att jag fick en fin hjärtrytm och hjärtat kom i rytm. Nu har jag 62 i vilopuls. 30 slag lägre än vad jag hade innan där. Förmaksflimret är borta och läkaren hade fantastiskt bra prognoser på att jag aldrig mer skulle behöva komma till den där kliniken. Så helt fantastiskt måste jag säga att man hittar rätt hos läkarna och så här, och vilket professionellt team på Arytmicenter alltså. Så ja, misstänker jag att jag kommer få ett antal högre procents kapacitet i kroppen nu. Det ska bli spännande att se om jag kan utnyttja den personalen och ja, de är nog rädda att jag kommer höja tempot här, men känns riktigt bra för jag har under ganska många år känt att det är någonting som inte är helt perfekt i kroppen, men nu kommer vi till rätta med allt via att Jan Magnusson gjorde ett väldigt bra förhandsjobb och sen kom jag till Arytmicenter. Så veckans rosor går till dem alltså. Vilket härligt bemötande jag fått överallt och vilken fantastisk behandling jag fått. Sen har det tagit en vecka ungefär återhämta sig. Det var ett ganska tufft ingrepp. De var inne och brände så man kände faktiskt när den här roboten åkte runt in i hjärta och brände lite. Jag låg vaken under hela tiden så det var väl inte kanske det man önskar sig känna, men efteråt så känner jag mig otroligt nöjd, glad, pigg och akta dig nu. Hukar jag för nu laddar Västholm om. Skål på er, Team Västholm vatten. Det är det man skålar med nu för tiden, vad heter det? Ja, i alla fall i form. Ha en trevlig helg. Hej!